Det här ligger helt i vår linje med förebyggande hälso- och sjukvård. Vi vill ha den profilen som företag. Det är dessutom jättekul att kunna ordna det här. Vi har över 300 deltagare på den här fantastiska onsdag morgonen. Ja, men 30 minuters medelintensiv fysisk aktivitet om dagen, det minskar risken för flera cancerformer. Och det är så att totalt sett så är det så att en tredjedel av all cancer kan förebyggas genom kloka levnadsvanor. Grattis till segern i Almedalsloppet. Tack så jättemycket. Fantastiskt lopp verkligen och arrangemang. Och du är vinnare för andra året i rad. Precis. Känns fantastiskt att vara här. Grattis till segern i Almedalsloppet. Tack. Underbart att vara här. Hur känns det? Ja, det här börjar bli en tradition. Det är tredje året som jag springer det här loppet. Kommer du tillbaka nästa år? Självklart. Absolut.